Ja, Marcel, om vi bortser från det vi kan tycka om domarens insats i den här matchen. Det blir premiärförlust mot Hammarby. Vad är din känsla så här om spelarnas prestation i BP? Nej, jag tycker egentligen efter utvisningen där att det är ingen som viker ner sig egentligen, utan att vi jobbar på de 30 minuterna som är kvar. Så att det är som där. Det kändes ändå som BP var med i långa stunder, framförallt i den första halvleken. Andra halvlek blir ju som den blir, men i första halvlek så är BP ändå med i matchen och uppe i nivå. Vad tycker du ändå om vi tittar på första halvlek? Nej, men det tycker jag. Jag tycker vi står upp bra. Vi följer matchplanen. Sen, jag tror alla som tittar på matchen ser på vad som händer vid 2-0 målet som dödar oss lite. Vi kommer in med gott mod i halvtid, kännande att vi har bra energi. Även tjejerna liksom är hungriga i halvtid. Men så åker vi på utvisning och det förändrar hela matchen. Oavsett vad vi tycker om det som sker där, så det är inte okej att ta två gula på grund av snack. Långt ifrån. Vad tar ni med er nu? Det är ju bara att egentligen kanske bara glömma den här matchen och sikta in sig på hemmapremiären. Men finns det någonting positivt ni ändå tar med er från den här matchen? Nej, men det är väl sista halvtimmen där, att jag tycker ändå att vi håller ihop det med en spelare kort. Vi springer, vi kämpar, vi står upp för varandra. Sen svårt att göra någonting också med, som jag sa, liksom med en spelare kort. Så att vi får ta lärdom av det här och liksom hur det är att växa in i den här kostymen. Nytt för många, så att det kommer ta tid, men försöka studsa tillbaka redan från och med på måndag för att förbereda sig inför Sundsvall hemma då. Tack. Tack.